titta, blev det så? Bilarna börjar bli tråkiga. Jag bara stod så där med armen alltså. Jag visste inte att jag filmade där. Man kan bara få in en bil där. Då blir bilar aldrig tråkiga. Det är därför kameran är. Bilar och tuttar tröttar man aldrig på. Nej. Inte ens jag. Vad fan var det där för något? Tjejerna? Ja, men det var några kompisar. Det var kompisar till dig eller? Det var min syrra och hennes polare. Vilken av var din syrra? Hennes tuttar. Menar du att jag har stått och filmat din syrras tuttar här hur länge som helst? Ja, du har inte sagt något. Du är en fin människa, tack så mycket. Någon gång ska du få filma min syrras tuttar. Ja, snällt. Ja, vi bjuder på sånt. Han sa att det var helt tyst. Nej, han såg att jag hade dig. Och en dom så skulle jag ha. Nej, men jag kör hoj. Vad sa du? Jag kör hoj. Ja, för fan, då får man filma. Du är om en, så är det fan. Vad har du på hoj då? Jag ser väl, 900. Det är bra. Nu skulle vi åka på perfekt första.